Allihopa, jag har att Karin avbröt sin möjlighet för att kolla på mig i Eurovision-finalen. Helt fantastiskt. Jag hörde också att Johan förbjöd Popular på festen för att klippa den här lilla Saadi-konkurrensen. Men festen har inte börjat än. Alltså, I will be popular, I will be popular, I'm gonna... Yeah. Jag önskar all lycka till. Kör hårt.